So now we are at in Eskilstuna, and we're going to have a wonderful weekend here with Torben Søndergaard, and we're going to take out people to the streets and heal the sick and have a lot of different preachings. So it's going to be amazing. To be continued. God bless Hallelujah. You. So this is the my friends from Denmark, Torben and she's from Australia. Yeah, she's from Australia. God bless her. Michael and Camilla. We're going to have an amazing day. Sinun verta estasi. Mut me puhutaan sitä, miten me saavutetaan ihmisiä. Oho, mihin on teitä? And I've seen many people get baptized with those. It's been an amazing evening here in the Pentecostal church, and we have had a very good teaching about from Torben, and it's we pray for a lot of people that got healed, and I baptized one guy in one man in the Holy Spirit, and he started to speak in tongues, and it's just so wonderful to see the Spirit just flow, and this is amazing. People got healed when we prayed for them in different sicknesses. We saw one demon just cast out, and it was hallelujah. We love this. So now we're in the Pentecostal church in Eskilstuna, and we have been having a meeting here with Torben, and we have been sharing, and we have prayed for people. Have you seen something happen when you prayed? Yes. Yeah. People got healed? Yes. People got baptized in the Holy Spirit? Yes. People got set free from demons? Yes. Hallelujah. Amazing. And now you're going out to the streets and pray for sick people. Yes. This is wonderful. We love this. Hallelujah. Hej, jag stoppade här och så sa du att du hade ont i ditt knä här. Ja. Och nu ska vi bara be en kort bön för dig. Och så ska vi se vad som händer. Så Tommy ska bara lägga handen på kort här nu då. Bra på knätet, ja. Det försvann, va? Det är borta. Ja. Det är skumt, va? Vad i helvete? Det är skumt, eller hur? Något. Ja. Märkligt. Det ser, va? Vad tror du att det här var, då? Läskigt. Ja, läskigt. Vad säger du då, Tommy? Det är underbart. Underbart? Ja. Du vet, så här, vi blir ju Jesu namn. Vi tror att det är Jesus som botar dig då. Så att, det är inte jag, det är han där uppe. Precis, men det känns bra knät. Ja. Det känns märkligt, va? Hej, ni har varit ute nu här i Eskilstuna och bett för sjuka. Camilla? Ja, det är gången så att han var botad. Halleluja. Det var helt fantastiskt. Ja, det var det. Och jag var lika förvånad som... Hur känns det här för dig nu då? Det känns... Härligt, ja. Underbart. Ja. Ska du fortsätta med det? Absolut. Jag har bett nu halv år att 50 000 i Eskilstuna blir kristna. Liksom att tro på Jesus. Ja. Underbart, så du kommer fortsätta detta? Och idag jag fattar det, hur Gud gör det. Ja. Hej, nu ska vi bara, vi har träffat dig här nu. Och du ser att du har en skada i benet. Är det vänster benet? Ja. Och du ska bara be. Lägg handen på kort och bara be. En kort bön. Så rör benen bara, känn efter. Känner du någonting? Ingen skillnad. Va? Bara be kort en gång till. Känn efter. Rör det. Det händer någonting, va? Det händer någonting. Ja, precis. Är det helt borta? Nej. Be bara sista. Ibland får man be 3-4 gånger. Så ska vi se. Bara känna efter igen. Det bort lite. Ja, det kom som värme, va? Och så. Så bara lägg handen på och så bara säg fullborda det du har påbörjat. Känn efter. Det är helt sjukt. Visst är det häftigt? Det blev skitbra. Ja, precis. Jag vet. Det är det som är grejen. Det är därför vi gör det här. För att det är så. Jag ser att du ser helt förvånad ut. Ja, ja. Jo, men det är så. Det är för att vi det, läser man Bibeln så står det där. Så, hur kändes det här då? Fantastiskt, va? Du såg. Tack så mycket. Ja. Tack. Ja, precis. Jag stänger av här så. Ja. Hejsan. Hej, vi ska be för din rygg här nu. Du har smärta i ryggen. Och nu ska min vän, han ska bara lägga handen på kort här och bara be bara en kort bön. Ja. All smärta i ryggen. Bara lämna
lämna honom i Jesu namn. Just nu. Så, böj dig fram och bara känn efter. Det känns skillnad, va? Det är ju alltid känns bra. Ja, det känns bra. Mm. Det är fantastiskt, va? Är det konstigt? Hej broder, du bad för en huvudvärk här precis. Ja, visst. Och vad hände? Han blev helad. Ja. Han känns jättebra. Ja. Tack. Bara känn efter. Bara rör fötterna lite. Rör tårna lite. Ja. Prova gå lite, kom. Ja. Det räcker med. Ja. Kristna. Ja, vi är kristna. Vi är kristna. Oj, tack Jesus. Så, du har huvudvärk. Nu ska vi bara be för den. Bara be en kort bön här nu. Ja. I Jesu Kristi namn blir hela. Känner du då? Känn efter. Ja, jag har det försvann. Nej. Det är märkligt. Ja. Ja. Många blir väldigt förvånade när vi gör det här. Vi har sett så mycket som händer när vi gör det här. Det är fantastiskt, va? Det är helt sjukt. Hade du ont? Har du ont i fingret? Nej, alltså, jag blev ju snäll igår så ja. Det blev svullet. Ja, men bara lägg handen på kort och be. Vilka fingrar var det? Det där, det här. Känner ja. Du? Den här. Ja, bara lägg handen på och be. Befall smärtan att gå. Du har fingret. Nej, det är lite ont, men där ska ja, men be en gång till bara kort. Bli hela, helt. Börja igen bara. Visst är det märkligt? Ja, det är helt bra i huvudet i fan. Ja, men... ja, jag kan inte få nej. Är det helt bra eller? Inte helt bra, men... Be en sista gång bara. Det känns lite så ja. Be en sista gång bara, en gång till. Det är märkligt, va? Skum. Har du lite huvudvärk kvar? Ja. Lägg handen på bara en gång till då, kort. Den sista huvudvärken ska gå. Ja. Just nu bara gå. Ja, jag har inte. Det är borta. Det är märkligt, va? Ja. Det jag trodde inte, va? Nej. Fantastiskt. Är det okej om vi använder det här i en video? Ja, jättebra. This is church. Have fellowship during a meal. It's so wonderful to have that this kind of fellowship. We love it. That was like shining. Okay, Kara, do you want to be a disciple of Jesus? I do. You ready? Yes. Okay, I baptize you to be a disciple of Jesus. Die with Jesus. Oh, yes, hallelujah, God. God, we thank you for heaven, God. God, the old thing is gone. Something new has started, God. Holy Spirit, för att han hade ont i ryggen och hans ansikte sen när han kände att det var botat. Det kändes så, man fick mera själv liksom än han kanske. Vill gå runt och göra goda saker som Jesus gjorde den här dagen. Och jag har lärt mycket. Jag får mera liksom förtroende att man gör rätt. Och det vill man. Jag vill. Ja, underbart. Tack ska du ha. Gud vill se in i dig, syster. Så vi var och bett lite mer för sjuka på köpcentret igår. Och här har vi vänner oss som har med. Hur upplevde du att det var? Det var underbart. Det var underbart. Kraftig Guds närvaro. Det var många som blev hela. Det var häftigt att se. Ja, det sker igen. Hur känns det för dig? Ja, jag tycker att det var nytt och det var fräs och det var sånt som vi behöver på alla sätt. Ja. Jag tycker att alltså, Guds kraft är faktiskt alltså, väldigt tydligt om man bara vågar ta steget och gå ut. Ja. Det är jättehärligt. Ja, alltså det är fantastiskt att vi gör det Jesus som sagt. Att vi ska göra som han gjorde. Han sa, var hela. Och vi säger, var hela Jesu namn. Och han gör det. Det är min Jesus, det är min pappa Gud i himlen som står bakom. Han som bara är kärlek. Han står bakom alltihop. Så det som har varit här, det är så enkelt att gå ut. Det är bara att gå ut och börja göra det här. Och så kommer Gud och bara griper in och botar människor. Och så får vi förkunna hans underbara evangelium.
Amen. Så vi fortsätter? Ja. Amen. Ja, tänkte att det var sitt av en Torben i världskassa. Call me and said, a woman has risen up from the wheelchair. Yes. You don't have to feel anything. But this is amazing. Ja, ni har hemma stått det. The thing we focused us very much on now is that teach others how to do it. Yes. I love Israel. And I know that there's a lot of people in here also love Israel. I became a huge man with a broken foot. So I asked him, can I pray for you? And he gave me a Muslim. So they invited me to a Sabbath church mass. But before that, I started to go around and pray for people around me. Mutta sitä ennen mä olin joku kerran sillä ympärillä. People got healed, the Jewish people got healed, you know. Ja niin, hillittävän moni.